Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den underbart dåliga filmen Eva och Adam, fyra födelsedagar åt fiasko. Det här var filmen som vann omröstningen om vilka två önskerecensioner vi skulle göra i december. Och det är knappast förvånande. Vi får mängder av tips och kommentarer om den här filmen. Och jag vet faktiskt inte varför vi aldrig gjort den tidigare. Men nu är det fan dags. Eva och Adam var från början en seriestrip i Kamratposten som senare blev till böcker. Eftersom de här böckerna var väldigt populära blev det tal om att göra en tv-serie 1999. Det var antagligen den här tv-serien som blev de flestas första möte med Eva och Adam, då den sågs av över 1 miljon tittare. Jag såg den när det begav sig och minns den faktiskt som rätt bra. Sen var jag ju 8 år gammal när det började gå, så jag hade inte särskilt bra analytisk förmåga. Jag trodde till exempel på den tiden att det inte existerade några dåliga filmer, för jag har ju aldrig sett några. Jo, det hade jag. Jag visste bara inte om att de var dåliga. Serien handlar i korta drag om att Eva och Adam blir kära och råkar ut för en mängd komplikationer. Men de hittar alltid tillbaka till varandra i slutändan. TV-serien hade gripande intriger som... Och hur hamnar både Eva och Annika hemma hos Adam när han bara har pyjamas på sig? Missa inte nästa avsnitt. Oh jävlar, när Adam bara hade pyjamas? Nej, man får ju inte missa nästa avsnitt. Den här typen av drama räckte dock för att hålla kvar tittarna och Eva och Adam-serien ses nu som en klassiker som visas i repris flera gånger på tv och finns även att se på SVT's öppet arkiv. När en tv-serie blir en sån succé kan man ju inte göra annat än att släppa en långfilm. Eva och Adam, fyra bröllop och en begrav, eller jag menar fyra födelsedagar och ett fiasko, blev precis som tv-serien en gigantisk succé. Men den stora frågan är om filmen fortfarande håller när man tar av sina nostalgiglasögon. Eller, jag behöver ha dem här för att se, men alltså, ni fattar, vi kan säga att jag tagit av mina nostalgiglasögon nu. Vi kommer huvudsakligen fokusera på filmen i den här recensionen, så alla ni som håller Eva och Adam-loren lite för varmt om hjärtat, jag vet att ni finns, lägg ner högaffen ett tag. Men Felix, i avsnitt 3 i säsong 2 så säger faktiskt Adam att han inte gillar ravioli, så jag tycker du har fel. Ni kanske inte tror man när jag säger att det existerar den här typen av Eva och Adam-fans, men det gör det. Det har funnits en ganska stor fansida som heter Eva och Adam Central, där folk lägger upp den här typen av videos. Och när en fandom lägger upp Windows Movie Maker Tributes med Rick Astley-musik, det är då man vet att det är en fanbase man ska akta sig för. Men jaja, låt oss dyka rakt in i Eva och Adam, fyra födelsedagar och ett fiasko. Filmen inleder starkt med att Adam är ute och går med en påse bollar till den här låten. Det här är filmens filmsång och det är bäst ni vänjer vid att höra den för den spelas överallt i filmen. Första gången man hör den tänker man, helt okej låt. Men för varje gång den spelas blir man bara argare och argare. Oh, Romeo. Vänta, den här låten igen? Oh, Romeo. Ja, men för helvete, har ni ingen annan låt? Den ultimata förolämpningen är när de spelar den under eftertexterna. Vid det laget vill man bara slita håret av sig. Och inte nog med det här repetitiva musikvalet, de har ett hilarious running gag som de etablerar här i den första scenen och drar konstant genom hela filmen och man blir bara mer och mer frustrerad över det. Du tycker inte om kaffe? Jo. Den här karaktären som heter Annika dricker inte kaffe egentligen, men för att imponera på hennes nya pojkvän så gör hon det ändå. Och här kommer det knasiga, hon har jättemycket socker i, haha! Första gången här händer, lite kul, lite, men den andra, tredje och fucking fjärde gången så förlorar det all sin charm. Gillar du verkligen kaffe? Ursäkta, kan jag få sockret? Det här borde knappt varit ett skämt, än mindre ett jävla running gag. Hur som helst, Adam kommer till fiket som kommer gå till historien som platsen där tidernas roligaste running gag drogs och dumpar sin bollpåse på bordet. Vad fan Adam, vad har jag sagt om att lägga dina bollar på bordet? Efter att vi fått en awkward scen där töntarna i bil försöker sig på att konversera... Mange Lindberg? Ja, han är ju... Dubbel espresso. Får vi ett kort montage med saker som hänt i tv-serien eftersom det hjälper en hel del av setten. Det är faktiskt nästan att föredra. Visst, man kan ju fortfarande förstå det simpla faktum att Eva och Adam är ett par, men det är svårt att få med alla komplikationer och missförstånd som de gått igenom.
Tack vare det blev några bitar senare i filmen väldigt lidande. Nu när de sparat lite på budgeten genom att återanvända en minut material från tv-serien så klipper de till när Eva sjunger lite Whitney Houston. Så de få pengarna de sparade gick väl till att köpa in licensen till den låten. Adam ser dock inte ut att vara särskilt imponerad av Evas version. Gillar också att de lyckas få självaste Mark Knopfler till att spela gitarr i filmen. Eller ja, den här lookaliken som är alldeles för snäll mot Eva. Vad så jävla bra. Nej. Den är fortfarande ganska svår. Ja, svår, det är det som är grejen. Det, kärlek är svårt. Eller hur, Adam? Det vet ju du som är ihop med Eva. Men trots att Mark Knopfler har arrangerat tidernas bästa version av I Will Always Love You så är han inte nöjd. Vi behöver en till som liksom sticker ut. Om ni kommer på honom, då kan ni väl säga till. Oh baby, let me be. Love it, teddy bear. Och det där sticker inte ut tillräckligt för dig. Vad fan är det du vill ha? Typ Bransa City Släckers? För istället för att de spelar och sjunger så släcker de faktiska bränder på scen. Det hade inte varit bra, men det hade i alla fall stuckit ut, vilket är det du letar efter. Så jag tycker, ring dem. De ställer upp garanterat, de har inget annat för sig. Så fort Eva och Adam kommer ut från repet blir de mobbade av klassens dedikerade mobbare, Jonte. Gifta i 14 år, silverbröllop snart va? I 25 år. Gillar att den här stenhårda mobbaren har 100% koll på när det är ett silverbröllop. Förresten, det ser ut som att den bara fyller i graffitin som redan fanns där. Nej, nu när jag kollar på mitt mästerverk en gång till så känner jag att det behöver lite mer silver. Eva och Adam skiter i deras mobbing och går iväg. Och vad fan är det som händer här bak? Det ser ut som att han slickar på den spraymålade färgen. Alltså, vad fan? Jaja, sen får vi se en jävla bit där Eva och Adam cyklar för att visa att... Ja, det är bra med filler så här 5 minuter in i filmen, antar jag. De är på väg till en överraskningsfest för Eva eftersom att hon fyller 14. Så detta är då den första födelsedagen som titeln refererar till. Här får du en egen cykel så du slipper åka bak på Adams hela jävla tiden. Tack! Öppna det stora paketet först! Det ser ut som att någon redan har öppnat hennes cykel och kört iväg den åt helvete. Så hon har ju inte särskilt många andra val. Tack så jättemycket, Max. Den är urgullig. Den kostade bara 1 krona. Billigt, va? Den har rabies. Jag vet inte vad det är, men det lät coolt. Också jättebra att säga vad någonting kostade när man praktiskt taget fick det gratis. Varsågod, det här kostade ingenting. Vilket är ungefär vad jag tycker du är värd. Jag kan ta hand om den. Jag gör det. Så kaninjäveln var inte ens till Eva. Alltså det där måste ju vara tidernas sämsta present. Evas lillebror får dock vad han förtjänar sen. Men Felix, det är barnbild där han leker med kaninen. Ja, men alla vi som har sett Monty Pythons Holy Grail vet exakt vad det här kommer att leda. Evas lillebror dör off camera. Confirmed. Vill ni ha fler bevis? Bara kolla på den här biten som är med innan han kilar med kaninen. Kommer det fler eller? Kaninen var alltså så farlig att de inte kunde ha med när kaninen tog emot bladet från hans hand utan fick klippa direkt till när kaninen redan hade den i munnen. Det här är antagligen bara dålig klippning. Eva har dock den finaste presenten kvar. Hon får vara veckans babe på hennes storebror Tobbes vägg. Vill ha veckans babe? Ja, lite kul, men storylinen som det här bygger upp till har ingen bra payoff. Vi kommer till det senare. Tydligen ska Eva och Adams föräldrar planera en resa till Kreta tillsammans. Ja, det är faktiskt därför ni är här. Kan jag få kaffe också? Jävlar, vilken Freudian slip. Din födelsedag är inget annat än en ursäkt för oss att träffas. Fan, det är typ det födelsedagar är. Nej, det var inget. Här är i alla fall alla Greklands kataloger som finns, tror jag. Nej. Det har kommit ut några sjuka på svarta marknaden som jag har fått tag i. Innan detta hinner ledande vart så måste Annika gå hem från festen. Och det är nu vi kommer börja märka hur stiltigt hennes skådespel är. Hon är så jävla kass att hennes dåliga skådespel typ smittar av sig på hon som spelar Eva. Så alla scener de har tillsammans blir jävligt konstiga. Ja, nu är det i alla fall bestämt. Vi ska flytta. Hon Petra då? Ja, hon ska tydligen också flytta med. Hurra! Det där hurraet skulle vara oentusiastiskt. Men lyckades ändå på något sätt vara för oentusiastiskt. Bra jobbat där! Men var inte hon rätt schysst? Nej. Hejdå. Ja men vad fan, hur kan man se den där deliveryn? Nej. Hejdå. Och inte säga, okej, vi tar det där en gång till.
När partypoopern Annika stugit hem kollar de på en massa gamla semesterbilder och varje gång en bild på Eva och Adam kommer fram så säger de alla åh! Det är då här fröt så som att Eva vill göra slut med Adam. Nej, alltså, seriöst, det är det som händer. Jag antar att de gulliga bilderna på dem var lite för gulliga för hennes smak. Nej, men alltså, detta känns verkligen helt omotiverat. Det händer i princip bara för att, ja, om de inte gör slut, hur fan ska vi då få in en konflikt i filmen? Det är ju inte dumt att Eva skulle tröttna på Adam efter 3 år tillsammans när de är så unga, men de borde visa tydligare hur de kunde tröttna på varandra och att det fanns underliggande hos Eva redan från början. För hittills i filmen har det inte funnits några som helst ledtrådar. Det hade kunnat vara något så simpelt som en trött blick när Adam kom in på fiket i början, eller något hon säger i voiceover om deras förhållande, även om det varit den lata vägen att gå. Nu kommer det från ingenstans. Vi kollar på diabilder och skrattar, hahaha, oops, nu vill jag göra slut. Efter att alla stuckit hem frågar Eva sina föräldrar om råd. Är ni fortfarande kära i varandra? Ja, det är klart att vi är. Men om det känns som att man vill spy upp sina inälvor varje gång man ser sin partner, är man fortfarande kär då? Ja. Men hur vet ni det? Jo, men sånt vet man. Eller som min gode vän Sven i Färbon skulle säga. Jag vet vad jag vet. Det ordnar sig, Eva. Om vi missar vår resa till Kreta för att hon gör slut är hon så död. Härefter följer en av de få scener där man får en tydlig ledtråd om varför Eva vill göra slut. Jag orkar inte. Typ som vi satt ihop. Så nu tycker filmen att Eva har tillräckligt med anledningar för att göra slut. Vi är världsbäst på köttfärssås. Mm. Med vitlök. Du, i en äkta bolognäs har man ingen jävla vitlök. Du är för fan diskad från köttfärssås-VM. Jag förstår ju verkligen varför Eva vill göra slut nu. Jag vill göra slut. Jag måste gå. Hejdå. Oj, det där ser ut som att det inte var meningen. Hejdå. Men jag är glad att det var tagningen ni valde. Och där hade vi den där jävla låten igen. Det här är dock det enda stället i hela filmen där den faktiskt passar. Den här scenen ska ju vara som en chock för tittaren. Hur kunde Eva göra slut? De som hade ett så bra förhållande. Men vad har vi egentligen fått se av deras förhållande i filmen? Man har ju fått höra karaktärer säga om och om igen hur stor grej deras förhållande är. Men om man inte har hela deras backstory är det svårt att greppa det. Här måste man ju nästan ha sett tv-serien för att fatta det. Och en hel del folk såg faktiskt bara filmen. Så för dem blir det inte den här stora grejen när de gör slut. Det blir snarare, vad bra att Eva vågar göra slut antar jag. Men sen å andra sidan blir det faktiskt inte en stor grej även när man har sett tv-serien. Med tanke på många missförstånd och komplikationer deras förhållande klarat sig igenom tidigare så är de ett rätt stabilt par, vilket betyder att man som tittare vet att de kommer att klara sig ur även denna knipan. Så det hade nästan kvittat vad de gjort här så hade det inte funkat så bra. Så plus minus noll antar jag. Vi får sen se att Eva sitter på en busshållsplats, men hon ska inte med någon buss. Wow, fattar ni hur ledsen hon är? På riktigt dock, vad exakt ska den här bilden visa på? Åh nej, hon tog inte bussen som hon brukar göra, fast som vi tittare aldrig har sett henne ta tidigare. Eller, va? Och kolla Adam sen. Han är så ledsen att han inte ens kan skita. Adam! Jag hör inget ploppande. Är du ledsen eller? Adam droppar sen bomben till sin polare Alexander när de spelar basket på den här knasiga basketplanen där målen är satta bredvid varandra istället för mitt emot varandra. Eva har gjort slut. Va? Okej, det är meningen att man ska tycka synd om Adam här eller whatever. Men det enda jag kan tänka på är vad fan Alexander har på sig när han spelar basket. En grön jävla Manchester-kavaj, ovanpå en öppen skjorta, ovanpå en sunkig t-shirt. Det där måste ju vara värdelöst att spela basket i. Eller vad fan vet jag, det kanske bara är en tidsfråga när vi ser alla i NBA ha på sig de här kläderna. Alexander hinner inte ens suga på Adams karamell innan vi klipper till Eva som följt med Annika på husvisning. Det här är då karaktären Petra som nämndes i förbigående innan. Hon Petra då? Ja, hon ska tydligen också flytta med. Hurra! Precis, den Petra. Petra är Annikas styvsyster och filmens antagonist. Eller ja, så mycket antagonist man nu kan vara i en sån här film. Jag har 3 småsyskon. Alltså inte på pappas sida då, utan på mammas. Gillar verkligen den stela, jag står här och lyssnar bilden som de filmar på Eva. Alltså man köper ju verkligen att hon hör det Petra säger. Även Eva droppar bomben. Jo, Adam har slut. Va? Eva, du är inte riktigt klok. Men Eva, jag bryr mig ju verkligen. Antingen ska Annika föreställa en sociopat som fejkar att hon har känslor, eller så är hon fucking värdelös på att skådespela.
Låt oss vara snälla och säga att det är det första alternativet. Eftersom Eva sket i att prata med Adam när de gjorde slut så sitter hon och väntar på honom i trapphuset när han kommer hem. Har du sagt någonting till dina föräldrar? Nej, de skulle bli helt knäckta. Inte jag då, va? Jag bryr mig inte ett piss. Men mina föräldrar, oh, fy fan vad de kommer att gråta. Jag tänkte att vi kunde åka till Kreta i alla fall. Ja, för den resan kommer ju inte alls bli awkward. Men Eva, du har ju inte pussat Adam på hela resan. Ja, det är nog bäst ni tar ett långt hångel inför oss alla. Så tar jag en massa bilder vi kan kolla på när vi kommer hem. Ja, var inte blyga nu. Sen är det dags för Annikas mammas födelsedag. Där Eva och Adam tydligen båda två ska hjälpa till att servera. Och Annika och Petra håller på att förbereda något mög inför festen. Petra, den är bra. Du är så rolig när du får anfall. I bakgrunden står Petras pappa och övar på sina dance moves. Inför festen har han nämligen förberett en grym rap. Hur låter det då? Jag har fan sett ofödda foster som rappar bättre än dig. Så här under ultraljudet så var yo motherfuckers. Och det var då bättre än det som du precis gjorde. Det är hiphop som du gillar, va? Pappa, det där är inte hiphop. Nej, för det här är äkta hiphop. Samtidigt är Adam och Alexander ute och går på stan när plötsligt den här helt normala meningen yttras. Fan, du skjutsar dojer. Du måste ska köpa månader på min 500-lapp. Jaha, okej, okay, kul för dig. Tydligen ska de få 500 spänn för att hjälpa till på festen, men de har bara nämnt det i förbigående i en tidigare scen. Vi får 500 kronor var. Så det är jävligt lätt att missa och då blir den här repliken fruktansvärt dum. Fan, schysst freestyle. 499 spänn. Den där kan du köpa imorgon. Och så får du en spänn över. Wow, då har du ju råd med två tuggummin. Eller en kanin. Samtidigt som de tjabbar om Adams framtida freestyle går gruppen som har gjort titellåten lite smooth i bakgrunden. Detta är ju så jävla inklämt. Tja, ska ni in eller? Ja. Schyssta kunder på G-Tobbe. Alla affärer borde ha någon som jobbar utanför och varnar den som står i kassan om vad det är för kunder som kommer in. Nej, nu kommer den riktigt jävla skitkund, Lasse. Lycka till! Fan, världen är full av brudar. Släpp min hals, för helvete. Ah, var det där? Ska ni göra platta? Mm. Ja, ah, vad heter ni? Shebang. Nej, låt mig fixa till det där namnet lite. Ja, ah, vad heter ni? Skitbang! Haha, där fick ni! Shebang är bara med i filmen av två anledningar. För att etablera att Tobbe jobbar med att framkalla bilder, vilket är hans källa till veckans babybilderna, och göra skamlös reklam för deras musik. Avbildat i den här scenen är när Shebang skrattar hela vägen till banken år 2001, eftersom deras singel Romeo sålde 80 000 exemplar bara för att den var med i den här filmen. När de gått ut från butiken spelas deras låt igen. För tredje gången hittills i filmen. Och sen klipper vi till att Tobbe sitter vid sin wall of shame. Vi har redan sett dem där. Nej, men du har inte sett alla. Jag har ett par nyheter här idag. Han presenterar tjejerna som att det är vädret. Ja, och här blir det då väldigt snyggt i Östra Götaland. Och kollar vi lite mer norrut så blir det jävligt sexigt. Och från öst kommer det in en hetfront som... Egentligen, tjejen som är den nya veckans babe kommer att bli viktig för storyn sen. Så hade det inte varit mer logiskt och snyggare att han träffade den tjejen i den förra scenen och att det var så han fick tag i bilden. Fast i och för sig, de var ju tvungna att trycka in Shebang i filmen, så vad fan sitter ens och spekulerar? Sen klipper vi till Annikas mammas fest, där tydligen Annikas frånskilda pappa Mons har blivit bjuden. Det verkar dock som att varken mamman eller styrpappan vill ha honom där. Så har han bjudit in sig själv, eller har Annika bjudit in honom, eller har det här blir en knasig situation bjudit in honom? Troligtvis det. Alltså fuck you, det här blir en knasig situation. Du har förstört alla fester jag någonsin gått på. Gillar förresten styrpappans kavaj, ser ut som något Kenneth Hyvel skulle ha på sig vid festliga tillfällen. Festen har inte ens varit i 5 minuter innan Eva sitter och skryter om hur bra hon mår nu när hon och Adam gjort slut. Så, jag känner mig så himla fri. Okej, det har vi inte fått se några som helst exempel på. Det är fan aldrig en bra idé att karaktärerna bara säger rätt ut hur de mår. Det är alltid bättre att visa det på något sätt. Detta är typ som att Ewan McGregors karaktär i Trainspotting skulle säga jag är beroende av heroin utan att någonsin visa att han är det och sen förvänta sig att tittaren ska få samma emotionella reaktion av det. Så nej, jag köper inte att du känner dig mer fri, Eva.
Festens gimmick är tydligen att alla får en lapp med ett djur och ska hitta personen som har samma djur som en själv genom att härma det. Vad ska det vara för djur? Alltså fy fan, man hade ju vänt direkt om man kom till en sån där fest. Och man hade behövt vara jävligt full för att åka ta sig igenom det. Jag tror inte ens att alkoholförgiftning följt av koma hade räckt, utan man hade fått vara fucking död för att klara det. Jag satte mig ner. Hej! Jag brukar göra det ibland, och ibland reser jag mig upp. Bra kallprat det här va? När alla hittat sina djurpartner sätter de sig vid matbordet och Evas mamma hamnar med Annikas styrpappa. Men i ett knasigt missförstånd så missar hon att han är det. Efter lite mer förfriskningar dansar Evas mamma runt på borden och Måns är imponerad. Bättre än någonsin. Tack Måns! Åh gud vad snygg han är. Oh. Ja, då har vi hört Karins gamla vänner berätta lite grann om henne. Så då är det väl dags för hennes nyaste vän, hennes hjärtevän faktiskt, att säga sitt. Wow, vilket knasigt missförstånd. Jag tyckte det där var fasligt roligt. Och jag är så glad att de spenderade massor av tid på att etablera de här karaktärernas relationer istället för att fokusera på fucking huvudkaraktärerna. Fast om det här var en awkward del av festen så bara vänta tills styrpappans rap sätter igång. Karin, det är verkligen inte alldeles givet att man mot alla odds skulle möta sin kärlek så här sent i livet. Och det är inte... Jag ser inte så dålig ut i jämförelse nu va? På tal om musik. Vi hade tänkt att sjunga Annikas mammas favoritlåt. Vilken då? Oh Lord, won't you buy me? Oh Lord, won't you buy me? Den har inte hört. Petra går direkt med på att sjunga den. Undrar varför just hon fick göra det? Jo, för hon hade en musikkarriär utanför det här. Hon var nämligen med i den fabriksproducerade popgruppen Play. Fy fan, det där är skräp på en ny nivå alltså. Det kan jag köra, Eva. Fantastisk ljudklippning där förresten. Man hörde ju inte alls att det sista ordet lagts på från en annan tagning. Det kan jag köra, Eva. Jo, det gjorde man. Det var skittydligt. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? Ni missade faktiskt i refrängen där. Vet ni förresten varför Annika hostade innan? Vi hade tänkt att sjunga Annikas mammas favoritlåt. Oh Lord, won't you buy me... Mercedes-Benz. Men jag har jätteont i halsen. Alltså, jag tror inte en sekund på det. Senare på kvällen kör Annikas mammas kollegor en till rap. En, två, tre, fyra. Karin, hon kan verkligen göra revision. Alltså att det räcker för mig då. Det blir en dålig rapplåt för mycket för mig alltså. Okej, det räcker nu. Samtidigt som de kramas i några århundraden sitter Alexander och Adam och har lite deep talk. Du märkte liksom ingenting på dig och Eva. Nej, ni kanske skulle skådespela lite bättre och lägga in fler grejer i manuset som gör det tydligt hur de mår nu efter de gjort slut. För det kanske ska vara en inre konflikt, men då får ni ju fucking få fram det på något sätt. I scenen efter fortsätter Eva att säga det hon sa i festscenen. Så plötsligt kan jag precis vad jag vill. Så otroligt skönt. Jag kan gå på fiket när jag vill. Fast i och för sig, det kunde jag innan också. Och jag kan... Nej, det var nog fan det. Så återigen säger bara Eva att hon är fri utan några bevis på det. Och ovanpå detta så har varken Eva eller Adam berättat för sina föräldrar att de gjort slut. Antagligen för att de inte hade tid att utforska föräldrarnas reaktion på det och vad som skulle hända med Kreta-resan. Det känns dock som att de gjort det lite för lätt för sig. Och det är otroligt fult att alla andra skulle veta det, men inte deras föräldrar. Jag tror fan till och med kaninjäveln från början vet om det. På tal om kaninen, då blir det dags för Evas brors barnkalas. Men innan vi kommer till det, söker Petra till den där konserten de så mästerligt etablerade i början. Och jag antar att hon ska vara det där annorlunda Mark Knopfler sökte efter. Senare verkar det också som att hon skulle vara med hela tiden eftersom att hon övat en massa med Eva, så... jag pallar inte. För att ha en karriär som sångare utanför det här så sjunger inte Petra särskilt bra. Sen var hon ju med i Play, så talang var ju inte prio ett. Fan, där tar man tillbaka till Woodstock. När de övat klart för dagen går de förbi den där graffitivägen från början av filmen. Och här är den inte ifylld med silver. Så detta filmades alltså innan den scenen. Eller så skulle det där konstiga som snubben gjorde i bakgrunden verkligen föreställa att han slickade upp silverfärgen igen.
Hur som helst, Petra hänger med till Evas brors barnkalas för att hon är expert på barnkalas. Vad fan det nu innebär, och de pratar om Petras ex Douglas. I denna scenen verkar det som att Eva inte fattar att Adam kanske är ledsen för att det är slut. När jag gjorde sin med Douglas så fick jag en jättestor bukett röda rosor. Från Douglas i sorg. I sorg? Ja, han var jättesorg för jag hade gjort slut. Jaha. Ja. Adam gillar fotboll också. Wow, det där var fan the shrug of death. Ja, Adam är ändå död för mig så. Seriöst dock, vi har knappt sett Adams reaktion på att de gjorde slut och han är med i fucking titeln på filmen. När de väl klipper till Adam så pratar de nästan alltid om något annat. Har du köpt den här skorna nu då? Det kanske ska visa att killar pratar inte lika mycket om känslor, men de har ju rört vid det tidigare. De märker liksom ingenting på dig och Eva. Så det är ju uppenbarligen inte omöjligt att prata om känslor. De har bara inte pallat skriva in Adams perspektiv i det. Eller så har de tänkt att de redan gjort det genom Eva. Han skrattar åt Mr. Bean. Skrattar han åt Mr. Bean? Fascinerande. Samtidigt som Eva läcker hela Adams liv till Petra, provar Adam en dräkt inför födelsedagsfesten. Nu kanske ni undrar varför Adam ska på festen också, för Eva, han har gjort slut. Jo, för att han ska bli intresserad av Petra, den onda antagonisten. Jag menar, vem hade inte blivit intresserad av en sån här barnkalasexpert? Ja, det var så här det var innan varje unga hade en fidget spinner. Nu sitter de där lugna och bara snurrar på sin meme-snurra. Ja, allt var inte bättre för. Förresten, varför säger inte de vuxna till? De bara står där som att om något av barnen dör så är det inte mitt ansvar. Ah, i och för sig, kanske därför. Adam och Petra får ju uppgift att hand om fiskedammen, men de knasar fan sönder. Napp! Napp! Jag vill ha riktigt godis! Jag trodde hon skulle säga riktigt bajs, men det var väl bara min PTSD från Sune-filmerna som kickade in. Bakom skynket drar Petra och Adam en liten korttradare och vi klipper till fucking Tobbe Trollkar som ska trolla lite. Fy fan vad han suger! Nu har vi hört din imitation av en helikopter i 15 minuter. Har du inga andra tricks? Plötsligt kommer en tjej och ska hämta ett av barnen. Och det är Tobbes veckans babe, Hanna med H. Eller ja, Tove Edfeldt. Som antagligen fått den här rollen eftersom att hennes mamma Katti Edfeldt regisserade filmen. På samma sätt som hon fick rollen som Kerstin i Alla vi barn i Bullerbyn. När Katti Edfeldt var regiassistent på den. Japp, Kerstin i fucking Bullerbyn är Hanna med H. Låt den sjunka in ett tag alltså. Självklart visade sig att hon är ett fan av ett band som Tobbe känner och han lovar att fixa biljetter. Jag kan fixa fribiljetter hur lätt som helst. Vad schysst. Hur många kan du fixa då? En. Ja, jag ska räkna. Vad kommer efter noll? Adam går ifrån kalaset tillsammans med Petra och kort därefter blir de tillsammans. Jaha. Men vi har gjort slut så han får göra vad han vill. Eva. Det får han ju inte. Fan också. För att illustrera hur jobbigt det är att Adam är ihop med Petra så träffar Eva på dem på bussen och det blir awkward. Men det är inte alls lika intressant som den här hunden som åker buss. Kolla på den, det är ju som en liten person. Efter allt det här har det blivit dags för den stora konserten som kommer att bli filmens fiasko. Hur vet jag det? Jo, för det händer en timme in i filmen där alltid saker går åt helvete. Nej, det har inte gått åt helvete än, även om man kan tro det. Tobbe har nu blivit tillsammans med Hanna med H och fixar ljudmixningen till konserten. Och under det ena sångnumret kommer plötsligt mobbaren Jontes farsa in och skriker. Yeah! Jonte din farsa! Och detta ska vi bry oss om varför? Detta kommer verkligen från ingenstans, har inget med resten av storyn att göra. Det kanske är därför att tittaren ska tro att det är det här som är fiaskot, men det funkar inte riktigt. Vi får sen ett långdraget musiknummer med Eva och Petra, komplett med en i publiken som är jävligt koncentrerad på sitt tändarviftande. Och vi får även det här. Jaha, då höjer vi autotunen här. Förresten, under det här sångnumret. Kolla på de här två killarna i bakgrunden. Vad exakt gör de där? Vad man kan se så sjunger de ingenting under hela låten, så ville de bara ha någon som stod och höll i micken eller? Nej, den där micken är lite lös, vi behöver ha någon som håller i den. Eller nej fan, vi får nog ta två personer för säkerhets skull. Och efter den där fantastiska mimning- och hållningsinsatsen har det blivit dags för finalen, där Eva och Petra också ska uppträda. Fast vänta, Eva och Petra har tre nummer tillsammans här.
Men de skulle bara ha två i en liten tidigare scen. Istället så ser det att vi bara kör två gånger. Ja, faktiskt. La de till det sista sångnumret i sista sekund. Det är för fan finalen på hela skiten. Det kan man ju inte bara göra som en eftertanke. Hur som helst, det är nu fiaskot händer. Eva och Petra börjar bråka backstage. Och under tiden gör de andra... Ja, vad fan gör de? Bara står de där ute och väntar, eller? Mark Knopfler poppar in huvudet och säger att de behöver lite mer tid. Lite till bara. Till vad exakt? Tills deras bråk kunnat eskalera mer, eller? Under tiden som de bråkar råkar Tobbe och Hanna med H, som bara är med i den här scenen och filmen, för att göra detta möjligt, dra upp deras mickar så att alla hör det. Om du vill göra samma tabbe som jag och slösa bort 3 år av ditt liv på skolans barnslösa kille, så gör det, varsågod. Jag spyr på killar. Tänk att bli lesbisk. Detta är en del av showen, va? You go, girl! Gillar och Petra ändå försöker köra som om ingenting har hänt. Fast vänta, låten hon börja sjunga på är ju den som hon skulle sjunga själv innan. Kaffe utan socker! Så vad fan skulle Eva göra på scen? Var det hennes tur att hålla den ostadiga micken, eller? Så ja, nu har vi kommit till biten i filmen där alla sitter i varsitt hörn och tjurar. Så inte särskilt stor skillnad mot resten av filmen. Eva bestämmer sig för att försöka ringa till Adam. Ja, hallå, det är Adam. Ja, hej, det är jag. Jag ville bara... Han bara la på. Ja, jag såg vad som hände. Men är det så konstigt då? Ah, så hon pratar med Annika. Då är det inte riktigt lika konstigt. Men ni kanske kunde lagt in en etableringsbild där man ser att Annika är i rummet överhuvudtaget. För nu blir det bara, whoop shit, där var tydligen Annika. Tobbe kommer sen till Eva för att be om ursäkt för fiaskot. Och samtidigt shama henne för hur korkad hon är. Men det är klart att han inte blir så glad när du står och säger att du tycker att han är världens barnsligaste kille inför 700 pers. Jag menade ju inte det. Var det verkligen 700 pers där inne? Låt oss räkna. Jag fick det till lite över 100 personer i den enda helbilden man kan se. Så nähä du, det var fan inte 700 personer där inne. Bara komma dit och säga hej, det är jag som har brorsa som klantar sig i kontrollrummet. Let's have a party om jag... Han var så på väg att säga let's fuck där. Let's have a party om jag... I den här scenen får Hanna med H också reda på att hon är veckans babe. Men de gör typ inget med det. Så allt det här leder fram till ingenting. Tobbe Storline tar på allvar slut här. Kunde de inte gjort något mer med det? Men det var ju bra att ni fick en vettig anledning att slänga in shebang i filmen, antar jag. Samtidigt som det här inte leder någon vart förbereder sig Annika och Petra inför den sista födelsedagsfesten i filmen som är för Petra. Alla är bjudna till festen, till och med Annikas kaffedrickande pojkvän. För den karaktären saknar vi ju så mycket. Och vem är den här unge mannen? Vi har visst inte blivit presenterade. Det här är David. Hej, hej. Det var roligt att se att du tycker så mycket om min dotter. Karin! Annikas mammas reaktion på pojkvännen är lite skum. Antingen så är hon själv intresserad av honom, eller så kommer det poppa upp ett mordhot i hans brevlåda snart. Det är väldigt svårt att utläsa. Annika! Karin, det är ibland det bästa som har hänt mig. Det och min nya rapkarriär ska på USA-turné snart. Väl på festen så träffas Eva och Adam. Jag fattar inte vad vi håller på med. Du har ju en annan tjej ju. Här. Ta ditt liv med den. De slänger in lite mer bullshit som ska få hon att tro att de inte kommer att bli tillsammans. Men sen från ingenstans så bara löser sig allt. Skulle du kunna vara ihop med en idiot? Ja. Fuck yeah! Eva och Adam, OTP forever! Roll credits! Så det där var Eva och Adam, 4 födelsedagar och ett fiasko. Den här filmen är jävligt meh. Och för att vara en film om Eva och Adam så fokuserar den inte särskilt mycket på dem. Det hade varit intressant att få se mer av hur det påverkar dem efter att de gjort slut. Hur ledsen Adam är och hur fri Eva känner sig. Nu har de ju bara slängt in minsta möjliga för att förmedla det och fokusera minst lika mycket på Tobbes storyline som inte fucking leder någon vart. Eller, det finns ju ett tydligt syfte med en storyline och det är för att göra fiaskot möjligt. Men har man startat en sån storyline får man ju för fan löpa hela linan ut och knyta ihop den på ett bra sätt. De kanske tänkte att de gjorde det här. Men jag vet inte riktigt om det räcker. En sak som nu hade kunnat rädda den här filmen hade varit om den bara var lite längre. Då hade de lättare kunnat fördjupa huvudstoryn och lägga in någon subplot till. De kanske inte kunde göra den längre på grund av en begränsad budget, men det hade fan inte skadat. Ett annat problem som filmen har är att det känns som den där delen i romantiska komedier där paret gör slut och gnäller i 10 minuter. Fast här är det i fucking 90 minuter. Men utöver det väldigt stora problemet att storyn är underutvecklad och karaktärerna gnälliga så funkar mycket väldigt bra.
Det finns en hel del skämt som landar helt okej. Och de flesta skådespelarinsatserna är rätt bra. Jag inkluderar uppenbarligen inte Annika här. Hurra! Så det är synd att de inte får in mer av Eva och Adam i filmen. Och när de väl får med dem är det alltid lite för tunt och lite för sent. Så ja, den här filmen är lite sådär. Men den här bilden där det ser ut som att Adam och Alexander försöker dra varandras peruker är väldigt fin. Så filmen får 10 av 10. Sen var jag ju 8 år gammal när jag började gå. Jävlar, det är rätt sent. Lite sent. Ja.